Tänk så många tankar, glöm vad jag ska heta. Lev på hundra liv, detta blir nog fett. Ja! Gå loss till den låten. Allting är sett. Jag har två dagar kvar. Två dagar kvar, allting är bokat. Jag måste bara gå och hämta alla saker. Jag har själv satt mig själv i mindsetet. Och jag märker på de andra. Den här dagen, när jag står där på lördag, sätter ihop allting. Affischen är på plats. Ljudet låter som det ska, crisp allting. Det är bara jag måste sätta upp och hype upp de här grabbarna. För jag vet hur duktiga de är. Give it, man. Det här är min och min älskling Red Bull. När ni ser det här, jag heter Robin, jag hoppas att ni kan få en sponsring. Kom hjälp med det här. Det här är stort bra för Red Bull. Jalla. Är det här posten? Ja. Jag kunde inte starta bilen. Det gick inte att starta bilen, så jag försökte i 20 minuter, en halvtimme. Ska bara få igång Bugatti nu när vi... Om en rör sig. Så sa vi till han som äger bilen. Vi sa bara, nej. Alltså bilen funkar inte, vi måste fixa något nytt. Så han bara, men ska ju komma? Vi bara, nej, vi skiter i det. Så ringer vi taxis och allting. Och han kommer ändå med cykeln. Och han testar en gång och får igång bilen. Ja! Man, asså. Han bara, har du startat tändningen? Ja, det är kul. Jag saknade dig, alltså. Så det har varit lite teasers. Fan, vad jävla bra filmat. Eller hur? Det är han. Tack. Där har de. Snöst de andra bära ute. Så kör han lite Red Bull Snipe. Ja, precis. Lite behind the scenes. Vi minglar. Vi behöver inte hjälpa då. Det är det. Exakt. Låt mig kucka, bro. Låt mig kucka. Känner att jag dyker fri. Gaina ner den eller sänka highsen. Gaina ner tror jag blir bättre. Lite längre bak själv också med micken. Titta bort på dopamin. Att du ber en romantik. Tar det på effektivt. Så hela härifrån ska det ner lite. Det är bara negativt. Att jag skapar harmoni. Mättar ingen dramatik. Jag mättar ingen dramatik. Jag mättar ingen. Det värsta jag vet, det är artister som visar upp sig innan och sen går upp på scen. Så de är med folket och sen går upp. Utan nu har de inte sett mig, de har ingen aning om det här momentet, idag ska jag inte vara Arian. Förstår du vad jag menar? Jag är något annat, så när jag är här, då ska de få känna en annan energi från mig än mitt standard jag. Och det är därför jag sitter här just nu. Så när jag går ut, då kommer det inte vara Arians energi, det kommer en annan energi. Thank you.
Tiden går, tiden går, tiden går. Känner att jag inte kommer någonstans. Tiden går, tiden går, tiden går. Kollar runt och undrar vart jag hamnat någonstans. Yeah, introperspektiv är en blessing och en tjuv. Jag ser oftast mönster men ibland blir det strul. Tankar blir till trådar som fastnar i varann. Konsten är min spindel som rensar upp allt kaos. Jag vet att vi alla känner samma sak. För musiken talar för oss. Orden